Strax, sen kväll med Lok. Gladiatorerna Power Kit. Brustabletter med vitaminer och energi. Nu i din butik. Prova veckans affärer fram till sommaren. Ur veckans nummer. Fiasko hotar nya mobilnätet. Aktietips och analyser. Livet efter bo.com-kraschen. Beställ din prenumeration nu och du får 15 nummer för 398 kronor. Och ett Comvik kontantkort på köpet. Värde 350 kronor. Ring 020 48 49 50 eller gå in på www.va.se för att boka din prenumeration. The Fresh Maker. Just nu har vi bra erbjudanden på extra utrustning till Audi A6. Välkommen in. Det här blir bra. Det är speciellt med riktig mat. Mammas köttbullar finns med dijonsenap också. Why don't you be what you want to be? Why don't you be Toffis.se. Jag måste ha Sveriges längsta näsa. Tänk att på början blå ropa skepp och hoj. Tänk att förlätta ankar, vad det vore skoj. La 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 la. Känner du någon som behöver muntras upp? Tag det rätta, tag klöjta. Gör dig beredd på ditt livs rakupplevelse. Mack 3 från Gillette. Så smidig. Du tar ett drag, den tar tre. Den närmaste rakningen med färre drag och mindre irritation. Mack 3 från Gillette. Prova nu Gillettes bästa rakning. Garanterat eller pengarna tillbaka. How do you afford your rock and roll lifestyle? How do you afford your rock and roll lifestyle? How do you afford your rock and roll lifestyle?
style. Hej, jag heter Marcus Larsson och det är jag som ska spela rollen som Alex i TV4s nya serie Ocean Drive. Och nu söker vi dig som ska spela min syster, Chrissy. Så om du vill åka till Miami med mig och spela in TV, då tycker jag du ska gå in på TV4s hemsida, tv4.se, och söka rollen. Vi ses! Ska staten bestämma när du ska gå hem och lägga dig? Ja, nu vill regeringen stänga alla krogar klockan 1 eller senast klockan 3. Vad är det vi gör efter klockan 3 som är så farligt? Och vad är det som säger att vi slutar med det bara för att regeringen vill? Debatt i Svart eller vitt tisdag kväll 10:15. Let's get started. Hey! Here's the keys. Push your pan, let him drive like this. Where are you going? I may have mixed feelings about James, but I would never raise a hand. Hey, come on, Jimmy, leave us. Let's, why don't you just lay down? Oh, and that's the last time you see him alive. Yeah. Cynthia! Cynthia! I think you wanted him dead. That's a goddamn lie. Push! Till en mördande vänskap. Did you think you would get away with this? Nästa söndag i Bio4. Every shift I go out thinking, well, there is somebody out there who wants to take me out. When the moon is full, it's just like times 10. Not who, what? Arkiv X startar igen nästa måndag i TV4. Mm, och ni initierade Arkiv X-fans har säkert redan hört talas om det här COPS-avsnittet. Det ska ni inte missa nästa måndag alltså. Ja, för imorgon sänder vi Grammisgalan. Festen börjar 8:00. Barbados är ett av dansbanden som nominerats i år. Sångaren där, Magnus Karlsson, han brukar ju extra knäcka på en bensinmack ibland. Och för en tid sedan så gjorde även Christian Luuk det. Christian berättar mer om den händelsen i veckans Senkväll med Luuk.